15 minuter. Och en timeout är tillåten. Skulle det bli oavgjort så är det 3 straffar som tillämpas. Och efter det är sudden death straffar. En stor applåd till Älvstranden och IBK Kungälv Munkegärde. Vi presenterar även domarna idag. Simon Lindén och Emelie Kammarsätt. Vi klarar för Laina. Center 4 eller 55? 4 tror jag. 55. Emma Sedeklöv. Vänsterforward nummer 37, Agnes Dörrqvist. Och högerforward nummer 10, Sofia Klangery. I defensstranden har i mål nummer 111, Moa Ljungqvist. Vänsterback nummer 24, Ella Kron. Högerback nummer 30, Julia Fransén. Center nummer 15, Kajsa Lövås. Vänsterforward nummer 33, Johanna Henriksson. Högerforward till sist. Nummer 7, Elvina Gamelius. Nu är det bra till Stockholm.